Hej på er! Nu så tänkte jag en liten halvvideo, för igår så trädde jag ner ett paket i min postlåda och det var från iKate House. Den här sidan, och de sponsrar mig med saker, eller jag fick gå in på deras hemsida och plocka ut antal produkter för ett speciellt pris, jag kommer inte ihåg direkt vad det var. Men jag plockar ner och de har väldigt billiga produkter, de har typ NYX. Som är mycket billigare där än att köpa på typ andra ställen. De har Elf, de har lite olika sådana där. Men jag köpte bara NYX och Elf saker på, för att NYX det gillar jag jättemycket. Och Elf det är faktiskt rätt så ok för sitt billiga pris. Så jag plockade i lite saker. Det var typ 8 saker och ja, jag tänkte köra igång. Och nu har jag kommit hem från skolan så mitt hår är lite så här och sminket är. Och jag har aldrig någon bra bakgrund längre. Jag typ byter hela tiden, men därför jag inte hittar den. Perfekta, så. Men nu ska jag sluta babbla och gå in på sakerna och prata lite om dem. Och så i en annan video så ska jag så här, visa hur de ser ut på. Så, vi kör. Och jag kommer säkert få fråga om frakten. Det tog 2 dagar för mig innan jag fick sakerna. Och jag vet inte hur mycket frakten kostar eftersom jag inte betalar den. Det bjöd de på. Men nu sätter vi igång. Först då, så köpte jag en Elf Eyelash and Brow Wand, en sån här borste som man kan ha till att kamma ögonbryna. Och jag vet riktigt inte vad den kostar, för jag kommer inte ihåg priserna, men den kanske kostar 7 kronor ungefär, fast det är omvandlat, så man får omvandla. Men ja. Och så köpte jag en cream eyeshadow då från Elf, och det är färgen Powder, jag vet inte där. Och så får man med en liten applikator. En krämagelskugga som är såhär. Den är väldigt fin och ja, jag har inte använt några produkterna, eller jo, en sak, men den är superfin. 2 Elf Baked Blush, och den här är i färgen Bark, och det här är färgen Pixie, och det är en ljusrosa färg med lite skimmer i, och det här är mörkbrun med lite skimmer i. Och de är så här bakade, så de är, ja. Och så här ser den här Bark ut. Det här är en ljusrosa härlig färg. Sen så är det NYX saker kvar. NYX Pump It Up Lip Plumper. Ett typ läppglans som ska pumpa upp läpparna. Men, jag tror det är färgen Lindsay, men jag vet inte. Men den är en jättehärlig så ljusrosa skimmerfärg som är väldigt fin. Och har bara till ett läppstift eller någonting sånt. NYX Color Lip Balm. Och det här har jag testat, men jag tycker det är jättebra. Det ger lite färg, och det här var en härlig så här ljusrosa färg. Ni ser det där. Och den återfuktar, luktar gott. Och ja, det är i färgen Grazy. Men den är i alla fall superfin. Och till sist köpte jag 3 NYX Jumbo Pencils. Och det är 2 eye pencils och en lip pencil. Jag har redan en sån här Jumbo eye pencil, fast det är en vit. Och jag tycker den är superbra, så jag vill ha 2 färger till. Då tog jag först en svart, som är bara helt vanlig svart. Svart så. Och det är färgen Slate. Och sen så tog jag en rosa i färgen Strawberry Milk. Och den här är superfin. Lite så här rosaaktig färg. Och jag älskar konsistensen på de här. De är verkligen superbra. Och så köpte jag en Jumbo Lip Pencil i färgen Honey Nectar. Ja, en mörkrosa härlig färg, så den här har jag faktiskt inte testat än. Men ja, de produkterna jag fick så här köpa, och tack så jättemycket iKate House. Jag är jätteglad för sakerna, jag tycker de är, eller verkar superbra. Så ni får tumma upp den här videon om ni vill ha så här review, first impressions och lite sånt där. Så ska jag försöka fixa det. Men annars hoppas jag att ni gillar den här videon, och kom ihåg att gå in på deras hemsida. Jag har en länk i beskrivningen, så får ni göra det så bra, så syns vi i nästa video. Hejdå!